Ja, då befinner sig Studio Varberg i Halmstad Arena, Jonas. Så här ska vi vara den 6 mars. Det stämmer bra. Vi är på lite studiebesök här för att titta hur det ser ut när Drott spelar hemmamatch. Och snart är det våran tur här. Ja. Idag har Drott Ystad här och det känns lite halvfullt, va? Ja, här får ju plats väldigt mycket mer folk än vad som är här just nu. Så är det. Ja. Det blir spännande den här matchen. Och vi, förutom det klassiska derbyt Helsingborg-Varberg, så har vi faktiskt kryddat den här matchen med en cool pausmatch också. Ja, vi har ju en kändismatch och du har ju rätt bra koll på vilka kändisar som är klara just nu. Ja, vi har väl 12-13 stycken heta namn här. Mycket lokala från Halmstad, men med det mål här. Ja. Vi har ju till exempel Per Zetterberg som är belgisk mästare i innebandy och känd fotbollsprofil. Ja. Alexandersson, Niklas, gammal HBK-are och landslagsman. Mattias Svensson i Älvsborg och så har vi Henke Larsson. Ja. Det blir kul det här. Ja. Så Jonas, vi slår ett slag för det Halmstad Arena. Ni hör stämningen, är grym. Och vi måste verkligen säga att det är en fantastiskt fin arena och vi hoppas att vi ska få mycket folk. Så det, ja, jag verkligen rekommenderar folk att köpa biljetter och komma hit och titta. Ja. Vi ses den 6 mars här i Halmstad Arena. Häng med då och skaffa biljett på www.ticknet.se. Ja.